Det här är alltså en BMW M5 Competition. Och den har främre downpipes utbytta redan. Vi ska ta bort de bakre kapparna och vi ska även ta bort OPF. Så att den här bilen ska få andas ut ordentligt. Ja, det kommer låta högt. Vi kommer låta bakpartiet vara som det är. Vi kommer bygga om utblåsen då, så han får 4 tum. För nu är det 3,5 tum. Så då kommer han ha 4 stycken 4 tum. Men det kommer inte ske i den här videon tyvärr, för att vi har inte fått hem material till det. För att det var som så att igår kväll, kanske runt klockan 10, då ringde de mig och frågade: kan du snälla bygga om systemet på den här så fort som möjligt bara? Och då var det bara, egentligen skulle jag bara ta bort OPF. Men sen när vi lyfte upp bilen så såg vi att de bakre kattarna satt kvar också. Och då var det en större process än vad vi trodde. Men, vi ska kötta igenom det här och försöka fixa det så snabbt vi kan och så bra som möjligt. Så jag tänker att innan jag glömmer bort så ska ni få höra hur den låter nu innan, och så ska ni få höra efter. För att om ni minns med SVK så gick vi runt och sa hela tiden: vi måste filma innan, vi måste filma innan. Ja, och sen hade vi tagit ner systemet och vi fick ingen förevideo. Men det ska ni få nu. Så välkomna, och jag hoppas ni njuter av det här före ljudet, så ska ni få höra sen hur det låter efteråt också. Innan ni får höra efterljudet på skala 1-10, hur mycket mer ljud kommer det bli nu efter att vi gör den här lilla operationen. Ja, nu sätter vi kapar den här bilen. Okej, så det som ska bort nu då, det är ju då dessa två. Och sen som vi ser här så har vi två små kattar sitter där. Så de ska bort också. De där är ju lite större process att få bort, för att vi måste ju lossa uppifrån. Och det är en hel del prylar att lossa där uppifrån för att få bort de här. Så måste vi få ner dem, så får vi kapa och ersätta med rör emellan då. Så det blir ju inte att bygga nya hela vägen. Det blir bara att ersätta dem där. Ja, så att det får ju helt enkelt bara bli nya rör hela vägen här. Hela vägen hit. Och hit bort. Så det blir nytt hela vägen bort så då. Vi börjar med att fimpa dem där. För det finns ju ingen delning på det här systemet någonstans. Så har ju BMW gjort det. Varför det ska vara dyrt som fan om någonting går sönder om man vill byta något. Men ja, den enda delningen är ju den här. Så där kan vi sätta V-band istället för de här. För jag gillar alltid dem. De ploppar alltid. Så att det blir nya rör hela vägen fram hit. Där kapar vi. Ta ner det här systemet och sen så efter vi har fått ner det här, då tar vi ner det uppifrån, anpassar in dem här och sen bygger vi röret emellan. Så nu sätter vi igång och kapar. Där, vi har kapat ner lite.
Här är nedkapat. Och alla skyddsplåtar och allting är borttagna här också. Och sen har jag, jag vet inte om ni ser, men där uppe satt det två skruvar. Svårt att visa. Men de fick jag ta bort i alla fall. Så sitter de här lite halvlöst. Och sen har jag tagit bort de här. Så nu ska vi bara upp och börja lossa grejer där uppe så vi kommer åt V-banden som sitter där inne. Långt, långt där inne. Så vi kan få en fokus på det där. Där kanske ni ser. På V-band. Så de ska lossas nu. Så då måste vi ta bort en massa prylar där uppe. Så ja, vi hoppar väl upp och fixar det. Bultarna som sitter i de där V-bandsklämmorna. Så att förhoppningsvis så är det väl bara att lyfta upp bilen och kanske ta ner de här. Men ja, de sitter ju med såna här. Vad heter de här nu då? Utvändigt Torx. Invändigt Torx. Nej, utvändigt Torx känns som. Lägg en kommentar om det är invändigt eller utvändigt Torx där. Give me a commentaris så får vi se. Såna här. Tjo! Så ja, det är lite prylar att ta bort som ni kanske såg. Så får man ju riva där en hel del prylar här bara för att kunna komma åt. För de sitter ju långt där nere. Så vi tar bort de här prylarna. Så ja, bara lyfta upp bilen så får vi se. Där, så de här är ju nere. Och som ni ser här så är det som ovalt rör. Och så är det olika dimensioner och det konstiga knäckar på den. Så att jag tyckte inte det kändes bra att försöka kapa och göra om i de här. Men då lyckades jag hitta några som hade ett par downpipes som vi kunde hämta från Stockholm. Men kunden tyckte det var lite för dyrt. Så det slutade med att jag sätter tillbaka där. Så att ja, ibland blir det så här. Men vad ska vi göra? Det känns jättedumt att förstöra de här och kapa sönder dem när det inte är så enkelt att få ihop det igen om någon gång i framtiden vill få ihop det. Plus att de här är jävligt dyra att köpa original så att det är inte värt att förstöra dem. Så ja, det är bara tillbaks med det igen och sen så gör vi bara om mittendelen som vi har kapat redan. Så ja, kastar upp dem här igen. Så då, efter 3 timmar nu tror jag har tagit och sätta tillbaks allting. Så och jag är helt genomsvett. Men allt är i alla fall tillbaks, så att ja, nu är det bara att börja om på ruta 1 igen. Så att nu lyfter vi upp bilen och så ja, börjar vi bygga nerifrån och bak. Framifrån och bak, eller bakifrån och fram. Jag vet inte, vi får se vad jag känner för helt enkelt. Så, nu har jag kommit en bra bit på vägen. Jag har byggt själva rören. Så det är en skarv kvar att häfta ihop och det är den i mitten. Och nu har jag inte tillräckligt många armar längre så att det blir svårt att hålla upp och få det på plats och häfta och allting samtidigt. Så jag ringde faktiskt min kusin så han ska komma hit och hjälpa mig. Jag behöver införskaffa en växellådslyft. Jag hade det där förut i Stockholm men ja, de var kvar där. Så nu behöver jag införskaffa det så att jag kan ja, göra allt sånt här själv istället. Men vi börjar närma oss i alla fall. Så det är bara de där skarvarna, sen är det bara helsvetsa. Tar vi bort och svetsar V-banden också. Och sen är det 2 skarvar där så att det häftas upp.
Och sen när det har häftats upp, då sänker man ner hela systemet mer eller mindre. Och så sätter vi igång och svetsar de sista skarvarna. Och sen upp och sen starta. Och så ska vi se om ni hade rätt när ni kommenterade hur mycket mjölen skulle låta till skala 1. På en skala 1 till 10. Så ja, vi väntar min kusin nu, så nu kör vi vidare. Då var den färdigsvetsad och den är också färdigsvetsad. Som ni såg kanske här, så satte jag dit en annan fläns då, så att jag har fläns på båda sidorna. Så då tog jag en annan smäll och satte så att man låser flänsarna med varandra och sätter en klämma. För då kan inte den där vevbandet dra sig någonting. Men det finns en hel video om det, så jag lägger en länk. Vad fan blir det då? Jag lägger en länk här uppe, tror jag det är. Så, nej, det är nog där. Där uppe eller där uppe. Ah, ni ser länken i alla fall. Gå in på den så får ni se en hel video på hur man svetsar ut V-band. Så där nere där. Men det var ju schysst, så att nu är det bara att kasta upp de här två. Och sen är det bara att häfta upp de här två skarvarna. Så sänker vi ner allting, helsvetsar. Jag kommer svetsa så långt jag kan plats. Bara för att låsa den så gott det bara går. Och sen sänker vi ner och svetsar resten. Så där, jag besparade er huvudvärken och titta på när vi monterar upp allting igen. Men det är exakt samma process som när vi tog ner det. Så nu sitter de här på plats. Och är redo för uppstart. Alla plåtar och allting är tillbaks igen. Så ja, alla plast, helvetes skit som är överallt. Men det är på plats, så ja, nu är det bara att starta kvar då. Ja, fråga mig inte hur jag lyckades, men på något sätt lyckades jag slå på slow motion-läget när jag skulle filma efter videon. Och sen så, ja, som ni ser här så är ju allting i slow motion, så att det finns inget ljud. Så jag vet inte. Jag vet inte vad, hur svårt det ska vara egentligen att få till de här före och efter ljudvideosarna. Men ja, det är inte så mycket att göra åt just nu, för att kunden har ju hämtat bilen och det här är ju 2 dagar efter jag spelar in det här nu då. Och vi var iväg på gatbil och kikade lite hur det ser ut där, kollade på Scandinavian Drift Series och såg finalen där. Så grattis till Alfred Grimberg som tog hem det och är ja, skandinavisk mästare just nu då. Så skitroligt, ni får se några klipp också från det.
Men ja, jag är hemskt ledsen. Men som sagt, bilen kommer komma tillbaka snart och vi ska bygga de där utblåsen. Så att jag gör en video om det också så ni får se hur man gör det. Och då kommer ni även få före och efter videos här. Det lovar jag. Så jag är hemskt ledsen för det här. Men ja, ibland blir det så när man är under stress och försöker filma och jobba och göra allting samtidigt. Eftersom kunden vill ju komma och hämta bilen så fort som möjligt. Och det där var typ 10 på kvällen tror jag. Jag spelade in den där sista klippet där. Och sen så kom ju kunden strax därefter och hämtade bilen. Och allting var bara lite bråttom så stack de iväg. Och ja, så kollade jag inte på materialet förrän nu. När jag satt och redigerade det. Jag blir så trött på mig själv ibland. Men ja, jag hoppas ni har förståelse i alla fall. Men håll utkik till nästa video för då kommer ni få se och höra hur den låter efteråt. Det vart extremt bra ljud faktiskt. Jag tycker det har varit alldeles perfekt och alldeles lagom. Så, men vi får se om kunden någon gång vill ha ännu mer ljud. Då finns det ju ett alternativ att göra. Men just nu som det är så tror jag det är väldigt behagligt att åka i bilen när man har stängda spjäll. Och när man öppnar upp dem, ja, då låter det verkligen högt alltså. Det lät väldigt, väldigt högt. Man fick faktiskt ont i öronen till och med när vi stod och varvade upp det. Men i alla fall, jag hoppas ändå ni tyckte om den här videon, att ni kanske lärde er någonting och att, ja, ni får stå ut med mina kära misstag som jag gör ibland. Men tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera någonting. Så ses vi till nästa video. Ha det så bra. Hej hej. Volvo mot BMW. Vem ska gå vidare? Kevin Brunberg kastar in sitt gigantiska skåp här. Ska leda Syvertsen runt på och Tore Kina talangar sig. Syvertsen är precis där. Lämnar lite space, kastar sig in på Kevins dörr tillbaka nu. Kan vi gå hela vägen? Kevin gör det enormt bra. Hänger på vänster runt med runt för att få den igen. Kevin Brunberg och Kristoffer Syvert. Vad snyggt läst av Olof Petterson. Någonting överhuvudtaget. Max åker över vinden. Där är Tony Överstedt i röket. Kastar sig in bakom Max. Kan han ta i kapp nu inför in i klipp nummer ett? Ja, det gör han. Sakta men säkert. Tony Överstedt är där! Hela vägen är det Tony Överstedt. Det är så Tony kan vinna det här. Kastar in fint. Oh, mycket vinkel från Tony Överstedt där i andra zonen. Tredje ser fint ut. Oh, Max Wonka är nästan lite för het på gröten. Men lämnas spets. Kommer tillbaka. In. Men hamnar på efterkörsel. Kommer in till pass Tony Överstedt. Jo, det gör han. Han lägger kvar i kraft mot slutet. Vilken heroisk intro.